zo'n Gomez, zo'n Notassi, Vlugschichten. Ontwikkelaar, scoutproducten. Echt een hele kenner. De Jera die het hier voor geld aan, ook als een zit dat ik om een gamer, zo'n hele oude Jera speelt. Det är en ganska utrustning. Det är en ganska utrustning. Det är en ganska utrustning. Hektiskt mot ända att sälja. Och man får bra fart på sjur att det är som man matar på sjur med till skitskickel. Det var så finns jag en hon annan tvärt om jag svävde natt. Det går framåt. Det är kanske det som jag brukar göra, det är att det blir dyrt, så. Det som är genialt i Game Jam är att du sitter och gör ett spel och glömmer att du har tecknat, du har gjort tonlag och jo och animera och du blir ganska spännande att serva. Allt är involverat i Teldusport. Jag hade en försök att finna en roll och lycka mycket man tror att det är. The night air of Game Jam Teldusport. The song air, greetings.